bestämt mig för att börja med YouTube. För att jag tycker att det verkar väldigt, väldigt roligt. Och jag kollar själv ganska mycket på YouTube. Men någonting jag saknat lite har varit en häst-YouTuber. Och jag tycker om sociala medier. Jag har ju min Instagram. Jag bloggar förut. Men då känner jag att jag vill pröva på YouTube så himla gärna. För att det känns som att det kan vara någonting för mig. Så idag så ska jag göra en liten vlogg för att starta upp den här kanalen. Jag kommer vara i stallet i princip hela dagen. Idag är det torsdag den 15 september. Ja, och egentligen så borde jag vara i skolan idag. Men jag har träning. Så jag hade bara typ hunnit med en halv lektion sådär. Och sen fått åka hem. Så att då känner sig liksom... Ja. Så idag så kör jag riktigt stalldag. Och jag tänkte att ni får hänga med. Så jag börjar med att mocka till båda hästarna. Tänkte jag. Så nu har jag mockat och jag har sopat. Men vår gård har förändrats väldigt mycket sedan jag gjorde min gårdtour. Så jag tänkte att i den här vloggen så... Jag gör en liten gårdtour. Här är det inte så jättestor skillnad. Man kommer in. Det är grus. Husbilen står kvar. Huset. Ingenting har förändrats i huset. Här ser ni förrådet. Är målat. Det var inte målat förra gången när jag filmade. Men det är det nu. Här, nu börjar förändringarna. Här var det ju så galet lerigt. Den här kullen. Var mycket längre, större kom jag på nu. Det var mycket träd, hagarna började liksom, ja typ precis här utanför stallet liksom. Vi har grusat upp, vi har byggt en ridbana. Och som ni ser, vi har ju grusat ner till hagen också. Här, men jag tänkte vi börjar med att gå ner till ridbanan. Så, nu har jag kommit ner där, där uppe ligger stallet, gått ner för backen här. Ser man vårt lilla... Ja, hinderförråd, men det mesta av hindren står ute på banan. Det står alltid hinder uppe här. Jätteskönt måste jag säga att slippa bygga fram när man vill markarbeta och sådär. Då har man liksom, då har man alltid något här inne. Ridbanan är 20x50, det vet jag att jag kommer få frågor om. Underlag, rörsand och, vad var det? Stenmjöl, kanske? Våra hinder är från Safety System och som ni ser så har vi endast fått upp plankor här nere. Vi har inte fått upp plankorna här än. Oj, här ligger en vattenmatta som egentligen ska hänga på stolparna. Den har varit ner. Fortsätter vi ut från ridbanan så kommer vi till det som kommer vara Nalles vinterhage. Sen här, på den här gräsplatten här. Så kommer vi att göra en sjukhage på gräs. Och som ni ser, där är det grusat. Och det ska bli en sjukhage på grus. Då. Ja, så här är Nalles vinterhage. Bakom här är Fidelis framtida vinterhage. Om jag har förvirrat er om vart vi är just nu så har jag bara gått ner från stallet. På den här vägen. Här har vi då Fidelis vinterhage. Ja, den där hästen som går där, det är från grannstallet. Det är alltså inte våra hagar, inte våran häst. Men den går här bort till träden som ni ser där borta. Ungefär dit går den. Alldeles lagom. Sen, om vi går tillbaka. Så kommer vi till Nalles sommarhage. Där han går just nu, där ser ni honom. Här är Nalles favoritkulle. Som man alltid klättrar upp på och äter mat och liknande. Ja, där är han. Hej, Nallen! Hyfsat stor hage. Mycket mat var det i början av sommaren om vi säger så. Bredvid Fidelis vinterhage har vi Fidelis sommarhage. Den här hagen är galet stor. Just det, de här två sommarhagarna, Nalles sommarhag och Fidelis hage. Det mesta av dem arrenderar vi, men vi äger även en del av den här marken. Men vi arrenderar ganska mycket av det här.
Ja, nu kommer vi ut i den öppna delen av hagen, om man ska säga. Nu kommer vi till en väldigt... Oj, hej fisan! Hej! Den större delen och hagen går en bra bit bort då. Så ni ser ju ända där borta, eran. Hej fisan! Hej! Och i kameran läskig. Hej! Yes, det var hela vår gård. Den är inte jättestor, men den är alldeles lagom för min familj och mina två hästar. Det behövs inte vara så här. Nu är det dags att göra mat till hästarna så de inte blir ledsna på mig. Vi använder foder från Saracen. Det vet jag, det kommer jag också få fråga om jag inte säger. Som müsli använder vi någonting som heter Relief. Och... där får fisen av en kåsa 4 deciliter. Alla får ungefär en halv kåsa i varje för att han skrittas ju endast just nu. Varför har jag lagt upp på min Instagram. Och sen fisen får även lite extra och den heter Equijuel. Det ger jag henne för att jag tror att hon går så hårt just nu. Så sätter hon mycket muskler. Och då är det bra för dem att få lite hjälp med extra fetter. Några hästar är också egentligen ganska nya på Saracenfodret. Så att vi har inte kommit upp i full dos på allting, speciellt inte på fetterna. Det började vi faktiskt med igår. Det jag har att säga om Saracen, alltså är så att vi inte har riktigt kommit igång ordentligt med fodret än. Så har jag inte så mycket att typ säga om det. Men jag kan säga att mina hästar älskar müsling. De tycker den är så god. Ja, förlåt för att det låter lite med i bakgrunden. Men jag gör vatten till fisen. Jag tänkte att jag kunde dra vad klockslag är också. För klockan är ju så. Klockan... eller jag började filma den här vloggen, alltså intro. Då var klockan 10:20. Och nu är klockan 11. Nu är klockan 12:20. Och jag har inte gjort mycket sen vi såg sist. Hela stallet är klart. Jag plockade lite i sadelkammaren. Jag har inte städat den än. Jag kanske ska gå in och äta lite lunch. Och sen är det nog dags att ta in Fideli och börja fixa. Så nu är klockan 12:20. Och nu ska jag gå in och ta hästar. Vi ska åka strax innan 2. Så att jag tar in Nalle. Tar in honom i boxen. Så tar Fideli, borstar av henne. Sen ses vi igen. Packat och klart. Vi rastar hunden innan vi ska åka. Nej, mycket. Oj, jag är inte så bra på det här med att hålla kameran än. Jag har aldrig gjort det förut. Oj, så kollar jag i viewfinden också. Vi ska bara lasta henne och sen åker vi mot träning för Sofie Turdin. Nu är jag hemma från träningen igen. Det var en superträning. Jag är jättenöjd med Fideli. Hon var väldigt fin. Och nu så ska jag ta och rida Nalle.
Sådär, nu är klockan cirka 8:40, kvart i nio någonting. Och jag och Slusken, som vi då kallar min hund, vi ska ut och kvällsord. Oj, nu ska vi gå iväg. Jesse! Sådär, nu är det kvällsfodrat. Oj, men Jesse, vad gör du? Kan jag stå och dricker och så här slaskink här i stallet? Bara, nu ska vi stänga av radion som har stått på här. Och släcka lamporna och natta hästarna för dagen. Fisen, imorgon ska du få joggas. Nalle, du får skritttrimmas igen som vanligt. Skönt på ett speciellt ska ni göra. Jag vet, det är jättekonstigt att jag har. Men jag ska alltid prata med mina hästar. Sådär, när jag kvällsordar. Skitkonstigt, jag vet, men det är så. I alla fall, tack för den här dagen. Det har varit jättekul att vlogga. Jag ser fram emot att göra nästa video och vi ses snart igen. Bye!